Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Sapore. Robin, dagen efter uddamålsförlusten mot Färjestad, hur har ni analyserat gårdagen? Nej, men vi hade lite möte på morgonen som gick igenom vad vi kunde göra bättre och så som sagt vi släppte in några skitmål igår som vi var straffade på, så rättar vi till det så ska det se bra ut. Känslan är ändå att vi skapar mycket i början. Du har något läge, Salomäki har en i stolpen, men det är Färjestad som gör målet och de får en 2-målsledning. Hur var er känsla där ute på isen? Nej, men jag tycker vi börjar matchen bra som sagt. Jag tycker att vi har lägen till att göra fler mål. Jag har ju som sagt andra bytet, så får jag upp pucken så blir det mål liksom. Och så kan man alltid spekulera, gör jag mål där så kanske en annan matchbild. Salomäki samma där liksom. Har vi 2-0 där så är det kanske en helt annan match liksom. Så men det är som sagt, vi skapar chanser i alla fall och det är det som är positivt. Det hade varit skrämmande om vi inte skapade några lägen alls, så vi får se det positivt i alla fall. Ja, lite problem i powerplay-spelet har vi haft och målskyttet senaste matcherna. Vad är det vi behöver göra bättre rent generellt i de momenten? Nej, men framförallt att ha en plan vad vi gör ute på isen. Sen är det just bara att ha tålamod när vi har pucken. Som sagt, igår så tycker jag att vi har stundtals bra spel, lite slarv, men det ser bättre ut tycker jag. Sen absolut skönt att vi kan få ett mål liksom. Det är också mycket för den mentala biten att vi kan göra mål och att vi vet att vi kan få in pucken. Så förhoppningsvis så gör vi det ännu bättre imorgon och kan få en till puck. Du hade lite ny omgivning igår med Abol Söberg. Hur kändes det i er formation igår? Nej, men jag tycker det kändes bra. Som sagt, jag tycker det var positivt. Jag tycker det var en okej match från oss, inte kanske den bästa, men jag tycker stundtals så gör vi det bra. Jag tycker vår första period är ganska bra. Vi får fast dem i deras zon och skapar lite lägen. Så det är absolut någonting att bygga vidare på. Som sagt, vi är 3 olika spelare som kombinerar varandra bra. Frölunda på bortaplan imorgon. Vad är våra nycklar för att vi ska lämna Göteborg med 3 poäng imorgon? Nej, men komma ut hårt. Som sagt, vi måste ut och tävla. Jag vet att det kommer bli många mot den situationen där vi måste vinna dem. Som sagt, vi har varit lite för slaka där på senaste tiden, men har vi de nycklarna till att köra hårt liksom, och vinna mer kamper så tror jag att vi kan komma därifrån med 3 poäng. Härligt Robin, trevlig resa ner till Göteborg och lycka till imorgon. Tack så jättemycket.